Fan vad skönt att basta lite du. Feministerna. Exakt, Gunnar! Ja. Men det är skönt nu när det börjar lugna ner sig lite. Jag tänkte på en grej. Vi borde också ha en egen hashtag. Hashtag MeToo har gått för långt! Samma bra! Det var alltså allvarligt! De har ju förstört allting. Man vågar ju för fan inte ens säga hej längre. Nej, men så är det, så är det, så är det. Är du också man och har svårt att veta hur du ska närma dig en kvinna efter hashtag MeToo utan att sexuellt trakassera henne? Du är inte ensam. Till alla er män där ute kommer här en mycket användbar manual i fickformat. Snidig att ta med sig överallt ifall just du skulle stöta på en kvinna. Här följer 5 exempel ur manualen Män misströsta ej. 1. Du får titta på en kvinna som tilltalar dig så länge det är ovan hennes käklinje. Ja, men vad fan? Men nu ska man då kunna se pattarna? Du får ta i hand med en kvinna så länge handslaget inte innefattar penis. Nej, men vad fan? Har det väl ändå gått för långt? 3. Du får tilltala en kvinna du aldrig mött så länge du inte står gömd i hennes dusch. Nej, men vad känsligt! 4. Du får krama en kvinnlig kollega eller vän så länge du inte samtidigt gnider dina genitalier. Är det så jävla, jävla dumt? 5. Du får skicka muntra sms till din kvinnliga kollega så länge det inte är din muntra erektion. Ah, men de gillar det ju egentligen. Ah, men hur fan ska man visa kärlek då? Vad vill du bara kunna få pilla lite?